Nu ska vi gå över till Markus, för det är nu det gäller. Nu ska Stefan Löfven lyckas med sina sonderingar att få till en regering. Han har ju till på måndag på sig. Sen går uppdraget återigen till alliansen. Och då tror jag, Markus, att synen på SD kommer hamna i fokus igen. Absolut. För där har det inte förändrats. Nej. Det är ju SD det handlar om väldigt mycket. Lite grann som en dans kring den heta gröten. Mm. Och i samband med det tog jag att Moderaternas partihögkvarter, där satt man kaffet i vrångstrupen nu i veckan när den här bilden kablades ut. Ja, här ser man ju väldigt lycklig ut. Ja, precis. Och det här är nere i Sölvesborg. Det här är Louise Eriksson, Sverigedemokraternas lokala partiledare. Och här har vi Emil Pilthammar som är Moderaternas lokala partiledare nere i Sölvesborg. Och här går man all in. Här bildar man tillsammans samstyre, som man kallar det, majoritet för att ta över Sölvesborgs kommun. Även Kristdemokraterna är med på skutan och ett mindre lokalt parti. Det skålades och det kramades. Ja, och det är lite tvärtom det som partitoppen vill. Men det är ju inte bara här i Sölvesborg som det här händer nu, Markus. Nej, det här har hänt nu i flera kommuner. Och här nere i Sölvesborg, där är det ju så att KSO-posten, den ledande kommunal rådsposten, kommunstyrelsens ordförandepost, går till Sverigedemokraterna. Det var samma sak i Hörby tack vare Moderaternas hjälp där. I Trelleborg så är det tvärtom. Där är det SD som stödjer MKD-minoritet. Och de har förhandlat sig till att få igenom en rad olika motioner, åtstramningar om flykting- och invandringspolitik. Och det är flera andra kommuner, precis som du säger, Jenny, runt om i Sverige där det här är på väg att hända. Men vad säger partitoppen om det då? Ja, de är inte glada alls i det här. De säger blankt nej. Men de säger också att de kommer inte att utesluta någon. För det är ju ett så här strategi som partiledarna kan ta till om det går för långt. Man utesluter personer. Men man byter inte mot stadgarna ute i kommunerna, säger partiledningen. Jag tror dock också att det är så att skulle man börja utesluta i en lång rad kommuner, ja, men då riskerar det att bli stor splittring i partiet, så man vill inte göra det här heller. Sen tror jag att det finns en massa anledningar bakom det här. Moderata väljarna är ju ganska positiva i många mätningar till att samarbeta med Sverigedemokraterna om man får igenom mer moderatpolitik. SD är stora lokalt och ute i kommunerna är det ju många lokalpolitiker. De har kanske känt varandra i 10, 20, 30 år. Då blir det mer naturligt. Och även om partisekreteraren Gunnar Strömmer skulle vilja säga totalt nej, så kan han inte det, för kommunerna är ju självstyrande på det sättet. Och det måste ju vara så att trycket inom partiet, inom Moderaterna nu, växer på ett samarbete. Men hur ska man förstå det här då, Markus? Ja, en förklaringsbakgrund är partiernas ideologier. Vi har tre konservativa partier i Sverige, men vi har också tre liberala. För Moderaterna är ju liberalkonservativt. De ligger lite grann mitt emellan här, 50-50. Men SD har nationalistisk grundsyn inskrivet i sitt partiprogram. Och det är långt mellan nationalismen och liberalismen. Och när vi ändå är inne på ideologier kan vi kolla på de andra partierna. Vänsterpartiet socialistiskt. Socialdemokraterna, ja, det finns ju socialdemokratisk ideologi. Men det här är nog det klurigaste att pricka in. Mm-hmm. Det är ofta så här grönt ekologiskt parti. Men om de skrivlar de klassiska ideologierna, vad tror de hamnar då? Liberala helt klart, men kanske med inslag. Åt vilket håll är den stora frågan? Ja, nej, men det är precis så där ute. Det är liberalt. Så nu kanske säga vänsterliberalt då möjligen. Och det är därför inte så konstigt att MP och alliansen är den vanligaste blocköverskridande samarbetet runt om i Sveriges kommuner. Men för att förklara det här lite närmare hur Moderaterna tänker, så tror jag att Moderaterna resonerar så här, att de måste välja mellan antingen ett, genomföra Moderaternas politik, polisen, integration och deras huvudfrågor. Oavsett vad det krävs. Ja, för annars får de välja mellan att alltid få S-regeringar. Jag tror det är så de tänker. Ett eller två. Och då väljer de ett. Och historiken ger dem ganska så rätt. Antingen är det moderatlett, Reinfeldt eller Bildt har det varit till exempel. Eller så har det varit socialdemokratiska regeringar. Så även om man sviker vallöften, ja, så är det värderingarna som man sätter främst. Exakt. Värderingarna lyfter man fram. Där vill man inte ge vika. Och man lyfter fram det här med öppenheten, EU, medborgerliga fri- och rättigheter. Jag tror också att Moderaterna, att de har en annan slutsats än vad Centern har. Jag tror de tänker så här, att det här är en strategi också för att stoppa Sverigedemokraternas tillväxt. Jag säger inte att det är bra eller dåligt att samarbeta med SD. Det är upp till var och en att bedöma. Men hur Moderaterna tänker, så tror jag att de ser att det är kontraproduktivt att man översätta det till ineffektivt att utestänga SD. Och det har vi ju sett också, de har ju bara ökat. Och att de skulle kunna göra då kanske som i Danmark exempelvis. Och så tror de också att om Moderaterna väl kommer in i regeringen, då kan de fixa det här med polisen och integrationen. Och då kan de ta tillbaka väljare från Sverigedemokraterna. Så lite, bara vi kommer dit så löser vi resten sen. Exakt.
Och det är ju frågan om Centern kommer säga ja eller nej. Vi får se vad Löfven säger nu på måndag. Det här. Jag är helt slut, Markus. Ja. Måste man få till en lösning att ta ansvar för landet. Vi går över på frågor. Här kommer en från Christian i Värnamo. Hur kommer det gå för Trump i USAs mellanårsval som kommer upp? Vad är det 6 november, va, Markus? Ja, exakt en tisdag. Det blir en väldigt spännande natt mellan tisdag och onsdag. Det handlar om senaten och representanthuset. I senaten så leder det ju tvärtomleken i USA. Högern, Trumps parti, republikanerna är ju röda. Totalt förvirrande. Ja, det är tvärtom. Och de leder knappt i senaten som det är nu. Men mätningarna ser det väldigt jämnt ut. Det är 10 platser som är så pass jämna mätningarna att det är inte klart ännu. Nej. Ser vi representanthuset så leder också republikanerna där idag. Men där i mätningarna leder demokraterna. Får de hälften av 76 platserna som är fortfarande så pass jämnt som man inte vet, ja, då blir det demokraterna som tar över där. Och då blir det tuffare för Trump om man tappar majoriteten i en av de två kamrarna. Där kan man ju inte vara helt säker på var rösterna kommer gå. Så nej, kommer vi vara osäkert in i det sista. Det kommer det att vara. Och det är mycket nu tv-reklam som här handlar om för att vinna väljarna. Republikanerna kör mycket på rättigheten att bära vapen. I'm Brian Kemp. This is Jake, young man interested in one of my daughters. Yes, sir. Jake asked why I was running for governor. I said, one, cap government spending. Two, take a chainsaw to regulations. Three, make Georgia number one for small business. And two things if you're gonna date one of my daughters. Respect. And? A healthy appreciation for the Second Amendment, sir. We're gonna get along just fine. Brian Kemp for governor. Okay. Ja, det är mycket humor i amerikansk politik. Och jag gillar ju USA igen nu. Det vet jag, tror jag. Och inte minst amerikanska filmer. Du har väl inte glömt Top Gun till Nej, exempel? Nej, det går inte att glömma den filmen. Nej, men Tompa Cruise, bland annat den här scenen, en av modern filmhistoriens bästa scener, när han går in i barn och sjunger här Can't Stop This Loving Feeling. Och det är något som demokraterna har lyft fram i min favoritreklam det här året i mellanårsvalet. Hey Dan, isn't that Congresswoman Comstock back there at the bar? Sure is. Bet you can't get her to hold a town hall. Town hall? Do you want better than that? We've lost that love and feeling. No, Dan. You never hold town halls anymore with constituents. Planned Parenthood and Obamacare you voted against. You're trying hard not to show it, but Barbara, Barbara, you know it. You've lost that centrist feeling, 'cause you've been right-wing appealing. We've lost that loving feeling, now it's gone, gone. Nice work, Dan. Thanks, Maverick. Ja, det lät ungefär lika bra som Tom Cruise. Ja, det var en riktig klass. Vi får se om det funkar på 6 november är det dags. Ja. Mm. Vi har en fråga från en trogen tittare. Ellen, 7 år i Falun. Miljöpartiet har 2 ledare. Vem av dem skulle kunna bli statsminister? Eller snart bara en? Ja, precis. Hon skickade in frågan. Alltså, hon kan massor om partierna. Partiledarna är bara 7 år. Fantastiskt. Vi har så unga tittare som hänger med här. Jag skulle säga Isabella Lövin, för hon är ju redan vice statsminister. Fortfarande. Ja, precis. Men som du sa så har ju Gustav Fridolin meddelat att han ska lämna. Och jag tror han kommer gå till historien som kanske den partiledare, eller språkrör säger man ju MP, som har varit mest framgångsrik. Han förde in partiet i regeringen efter 33 års försök. 6 ministrar och största miljö- och klimatsatsningar i Sveriges historia på en och samma mandatperiod. Vem tror du det kommer efterträda, Marcus? Ja, det är ju nu den stora frågan. Det talas om Carl Schlüter. Det vore någon vänstersväng i så fall. Förra ungdomsordföraren Lorentz Tovatt. Janne Heldén som styr här i Stockholm med Miljöpartiet. Men jag tror att det blir den här personen som ligger bäst till. Per Bolund. Per Bolund, finansmarknadsminister. Och han har ju Företagarna, Sveriges största organisation för små och medelstora företag, utsätts i Sveriges mest företagarvänliga riksdagsledamot. Mm. Så det skulle vara kanske lite mer en ny bild av Miljöpartiet. Kanske lite mer i mitten och samarbeta med flera partier. Det verkar ju vara det nya nu med blocköverskridande. Jag skulle satsa alla mina pengar på att du har rätt, Markus. För det brukar nämligen vara så. Tusen tack, Markus, för svarar och förklarar.